Längtan. Idag är det 18 december. Många lever i längtan. Barnen, de längtar efter julen och julklapparna. Föräldrarna längtar efter lugnet som infinner sig när alla förberedelserna är klara. Mor- och farföräldrarna längtar efter att få träffa barnbarnen. Vad längtar du efter? Själv längtar jag efter julbudskapet. Det är inte alltid så lätt att upptäcka det här glada budskapet mitt bland alla förberedelser, alla julklappsinköp, all matplanering, allt pyntande, all julmusik och kyrkokonserter och alla familjens traditioner. Julen är en stor och efterlängtad högtid. Men det är allt för många som känner ångest. Ångest inför den överdrivna konsumtionen. Ångest för att inte alla ska bli nöjda. Ångest inför ensamheten. Därför längtar jag efter julbudskapet i dess renaste form. Att Gud blir människa. Och kommer till världen. Att Jesus föds i Betlehem för min skull. Att världens frälsare kommer till mig. Ja, jag längtar efter att det här ska få bli tydligast för mig den här julen. Ja, jag längtar mer efter friden på juldagsmorgonen. Än julaftonens traditioner och förväntningar. Jag längtar efter när allt annat har lagts åt sidan. Lite som när man rivit bort julklappspappret och man får se vad som dolt sig inuti paketet. Det förstår man riktigt kan glädjas egentligen. Men vi är inte där än. Idag är det 18 december och temat i våra kyrkor idag på fjärde söndagen i advent är Herrens moder. Jag tänkte få sjunga en psalm för er. Gud bor i ett ljus dit ingen kan gå. Gud kan vi ej se och inte förstå. Men Gud kommer hit. Han vill vara här. Så blir han ett barn som Maria. Ära vare dig, o Gud som är stor, att du kommer hit som vår lille bror. Ja, du kommer hit, du vill vara här, så blir du ett barn som Maria. Maria, denna unga kvinna som är höggravid, är på väg mot Betlehem för att skattskrivas tillsammans med Josef, sin trolovade. Inom sig bär Maria sitt eget och hela världens framtidshopp. Det har gått ungefär 9 månader sedan ängeln Gabriel uppenbarade sig för henne. Och hon gav sitt medgivande till att bli mor till Guds son. Maria kanske inte förstår vidden
av allt. Men hon längtar efter att få se det lilla Jesusbarnet som hon burit inom sig. Att med egna ögon få se löftet uppfyllas. Löftet om Messias. Löftet om ljuset som kommer in i en mörk värld. Löftet om att räddningen nu är här. För henne och för hela världen. Löftet om en frid som övergår allt förstånd. En frid på djupet. Allt är så underbart planlagt av Gud. Och nu dröjer det inte länge förrän Gud möter Marias längtan och vår längtan i julens underbara budskap. När det nyfödda barnets skrik blandar sig med änglarnas lovsång i natten. Gloria in excelsis Deo, gloria in excelsis Deo. Låt oss be. Tack Jesus för att du kommer till oss. Även om det är fjärde söndagen i advent nu och vi inte riktigt firar din födelsedag än. Så är det ju länge sedan det skedde. Tack för att vi får påminna oss om det här vartenda år. Jag ber dig, kom till oss på nytt. Kom i budskapet. Låt allt annat få läggas åt sidan. Och kom till oss. Kom till mig med din frid, med din glädje, med tro, hopp och kärlek. Med allt gott du vill ge. Var med oss varken. Gud välsigne dig och din längtan.